Hej! Mitt namn är Stefan Hallén. Jag ska prata om hur man kan få Microsoft-produkterna ADFS och Azure att fungera som en IdP i skolfederation. Jag jobbar på Internetstiftelsen med federationerna Skolfederation och Zambi. Både ADFS och Azure har förmåga att agera som en IdP, vilket vi kommer att visa under presentationen. De har dock problem med att konsumera aggregerat metadata. Skolfederation bygger på att federationens IDP och SPR finns beskrivna i federationens metadata. Vi kommer att titta närmare på tre olika lösningar. Lösningarna har alla sina för och nackdelar. Metadata går att hantera manuellt, vilket kräver en stor insats då metadata ska uppdateras flera gånger per dag. Det här är inget vi rekommenderar men kan användas för att skapa sig en uppfattning om hur identitetsfederationer fungerar. ADFS Toolkit är till för att automatisera metadatahanteringen för ADFS. Det är en PowerShell-modul som körs med Windows Task Scheduler. En samelproxy kan placeras mellan sin lokala samelinstans och federationen. En sådan proxy avlastar då den lokala saml genom att hantera kommunikationen mot federationen. Den här lösningen går att använda både för ADFS, Azure och andra IDP'er. Beroende på vald proxymjukvara så erbjuder den mest flexibilitet. När användaren autentiserar sig hos IDPn kan IDPN skicka med identitetsstyrkande eller behörighetsstyrande attribut. Det är tjänsten som känner till sitt behov av attribut. Tjänsten måste komma överens med huvudmannen vilka attribut som erfodras. Här måste lämpliga avtal ingås så att alla parter följer GDPR. Beslut hos huvudmannen tas var attributen ska lagras, i AD eller annan attributkälla. På skolfederation.se under Teknik finner man attributspecifikationen för skolfederation. Tjänst och huvudman kan om det behövs avtala om attribut som ligger utanför specifikationen. Om man beslutar sig för att lagra attributen i sitt AD kan man antingen använda befintliga attribut eller där det inte räcker, utöka schemat. För att utöka schemat kan man använda Microsoft-verktyg, PowerShell, tredjepartsverktyg med mera. Vi kommer att titta närmare på hur man kan utöka schemat med LDIF.de som finns med i Windows Server. LDIF.de är ett verktyg som processar LDIF. LDIF är LDAP i textformat. AD är en Director Service som har stöd för LDAP. Vi kommer nu att utöka schemat med ett antal attribut med hjälp av LDIF Jag har förberett en LDIF-fil som innehåller attributen och en objektklass som heter Skolfederation. Om vi tittar på filen ser vi först ett antal attribut, 13 stycken. Längre ner i filen hittar vi objektklassen Skolfederation. Objektklassen knyts sedan som AUX-klass till klassen user. Ett user-objekt skapas från fyra klasser där en av klasserna är user. Därmed får användaren skolfederationsattributen. ldif läser vi in i schemat med ldif om man tittar på outputen så ser man att allt gick bra och att vi har utökat schemat med attributen och objektklassen. Vi fortsätter med att skapa en användare vid namn John Doe. Användaren skapar vi på samma sätt med LDIF och vi sätter samtidigt skolfederationsattributen. Användaren kommer vi senare använda för att testa inloggningsflöden. Om vi listar användaren så hittar vi EDU person attribut, NOR EDU attribut och SIS attribut. ADFS Toolkit är ett powershell baserat verktyg som konfigurerar ADFS med federationens metadata. Det är Open Source, framtaget av Swamid i samarbete med KAF. Swamid Swedish Academic Identity Federation, och KAF Canadian Access Federation, är Sveriges och Kanadas akademiska identitetsfederationer. ADFS Toolkit klarar av schemalagd hämtning av metadata. Om man tittar i Skolfederationens metadata så finns det två tidsangivelser. Cash duration och ”Valid until”. Cash duration anger hur ofta man ska förnya sin lokala kopia av metadata. Välj den till, anger hur länge den lokala kopian får användas om det inte går att hämta nytt metadata. Signaturverifiering av federationens metadata innebär att metadatats XML-signatur kontrolleras med federationens publika nyckel, vilket är väldigt viktigt då den tekniska tilliten i federationen är avhängd på metadatasignaturen. Vi hittar också stöd för konfigurerbara attributsläpp per SP. Det går att konfigurera direkt i ADFS, men eftersom ADFS Toolkit körs löper man risk att det blir överskrivet. Min rekommendation är att man sköter attributsläpp med ADFS Toolkit. ADFS Toolkit installeras som en modul från RePoT PowerShell Gallery. Nu kommer vi att titta närmare på hur man hanterar ADFS Toolkit. Vi kommer att installera det från PowerShell Gallery, köra konfigurationen, titta närmare på attributsläpp. När vi har kommit så långt är det dags att köra en testomgång. Sen ser vi över det schemalagda jobbet som installationen skapade, för att sen även testköra det. Nu kommer vi att med PowerShell installera ADFS Toolkit. Kör kommandot install module. På frågan om vi litar på PS Gallery svarar vi ja. När installationen är klar kör vi kommandot New ADFS TK Configuration för att konfigurera ADFS Toolkit. Jag väljer engelskspråk. språk. Här skriver vi in URLEN till federationens metadata. Den finns på skolfederation.se under Teknik. Eftersom det här är en labb så jobbar vi mot Trial och väljer då den metadata URLEN. För att det ska gå att verifiera metadatasignaturen behövs ett certifikat. Certifikatet finns i metadatat. För att vi ska kunna lita på certifikatet kontrollerar ADFS Toolkit att det är rätt fingerprint på certifikatet. Fingerprintet som konfigurationen behöver finns publicerat på skolfederation.se Teknikcertifikat. Viktigt i produktion är att man kontrollerar Fingerprintet genom att ringa Skolfederationens kundtjänst och be dem läsa upp Fingerprintet. Här anger vi ett prefix till RP-namnen så att det lätt går att särskilja från andra RP. Organisationens namn. Landets namn. Landskod. Domännamn som bland annat används för att sätta samman attributet EPPN. Förkortning av organisationens namn. Hostens DNS-namn. Om man svarar ja här så skapar installationen ett schemalagt jobb som kan användas för att uppdatera metadata. Jobbet skapas som inaktivt. Tider med mera behöver också ställas in. Vi kommer att titta på det längre fram. Installationen och grundkonfigurationen är klar. Vi fortsätter med att titta på attributsläpp. Här har vi en regel som släpper fyra attribut till Skolfederationens Trial SP. Attributen som släpps är EDU Person Principal Name Given name, surname, common name och mail. Vi släpper attributen till SPN med följande ID. Regeln ska in i konfigurationsfilen som ligger under c kolon ADFS Toolkit config, i filen Get adfstk local manual 1 Alla regler läggs till i en hashtabell som returneras i slutet av filen. Då har vi klarat av att installera ADFS Toolkit och konfigurera attributsläpp för Skolfederations Trial SP. Om vi snabbt tittar i ADFS innan vi kör en testomgång så ser vi att där bara finns en RP. Om vi nu manuellt kör ADFS Toolkit ska vi få in alla de SPs som finns i Skolfederation Trial. ADFS Toolkit körs genom att exekvera filen ”SyncADFSTecoAggregates.PS1” Det är två felmeddelandena som syns var två SP som kör med HTTP istället för med HTTPS. ADFS stödjer inte HTTP. Om vi nu tittar i ADFS så hittar vi federationens SPs. Om vi letar upp Skolfederationens Trial SP och kontrollerar vilka claims den släpper, så ser vi att det stämmer överens med det som vi konfigurerade tidigare. För att automatisera metadatanedladdning skapas det vid installationen ett schemalagt jobb. Jobbet får man konfigurera så att det stämmer med hur federationen förväntar sig att man konsumerar metadata. För skolfederation är Cache Duration 15 minuter. Jag var här tvungen att byta från enkel till double quotes för att få det att fungera. När allt är klart så glöm inte att enabla jobbet. För att läsa mer om installation och konfiguration kan man hitta dokumentation på SWAMID SVIKI. För att IdP och SP ska känna till varandras förmågor och kunna skicka användaren rätt behövs metadata utbytas. Från den här urlen går det att hämta metadata för ADFS. Metadatat måste stämma överens med vad federationen förväntar sig. För att åstadkomma det behöver vi förändra XMLen. Först kör vi lite formatering så att det blir lättare att jobba med den. Sen skall vi bort överflödig information. I det här fallet ska ADFS agera IdP, så vi tar bort allt annat. Sen lägger vi till scope. Scopevärdet ska stämma överens med attributet EPPN. EPPN består av prefix, snabel och av suffix. Och det är suffixet som ska skrivas in här. Scopet måste vara unikt per organisation och brukar ofta vara registrerad DNS-domän. Example.com är alltså under normala omständigheter inte ett korrekt scope. Sen lägger vi till organisationsinformation och kontaktinformation. När allt är klart så laddar vi upp metadata till federationen. När alla inblandade instanser har konsumerat metadatat kan vi göra en testinloggning. Ett bra hjälpverktyg för att kontrollera stegen och inspektera samelintyget är SAMEL Tracer. Eftersom samelintyget transporteras via webbläsaren har webbläsaren full access till intyget och kan i och med det visa intyget. Intyget är, om allt är rätt konfigurerat, signerat. Så att försöka manipulera intyget ska resultera i att SPns signaturverifiering misslyckas. SP ska då kasta intyget. Har man konfigurerat att intyget ska vara krypterat går det inte att läsa intyget via browsern. Vi använder oss här av Firefox Private Mode för att slippa alla tidigare kakor. Startar Samuel Tracer och gör en SP-initierad inloggning med Fidustest, som är Skolverkets digitala nationella provs Test SP. Vid anvisningstjänsten väljer vi vår ADFS som IdP. Om vi nu tittar i Samuel Tracer kan vi inspektera det AuthEner Request som Espen skickade via webbläsaren. Vi ser att fidus-test är Issuer och att vår ADFS är Destination. Det finns även en Summer-flik som visar kondenserad information. Vi autentiserar oss med vår testanvändare John Doe och blir redirektade till SP med ett SAMEL-respons. Fidustest listar det attribut som skickades med, här EPPN. Om vi tittar i samletracer Tracer ser vi att vi först gjorde några hopp in i AD FS innan vi blev skickade till Fidustess. Om vi scrollar ner hittar vi attributet EPPN. Så också på Summary-fliken. För att se om SSO fungerar gör vi en till inloggning fast mot Skolfederationens Trial SP. Vi borde då få med det attribut som är konfigurerade tidigare. Vi klickar på Logga in och väljer vår IdP i anvisningstjänstens lista med federationens IdPer. I nästa steg ser vi att tjänsten listar attributen. Vi behövde alltså inte autentisera oss igen. Ett attribut, common name, listas som extra attribut. Det attributet finns inte med i Skolfederations attributprofil och visas därför som extra. Om vi tittar i Samuel Tracer ser vi att vi anländer oss IdP med ett Authent request, men vi behövde aldrig autentisera oss. Vi fick med oss ett samletyg ett Response, och skickades tillbaka till tjänsten. Här ser vi attributen i intyget och så även på samma refliken. En samlproxy används för att brygga mellan olika miljöer, federationer, protokoll med mera. En samlproxy i det här fallet består av två delar. En SP-del och en IdP-del. Eftersom ADFS agerar IdP, så måste vi koppla ihop den med en SP. Här kopplar vi den då mot proxyns SP-del. Proxyn i sin tur pratar ut mot federationen och agerar då IdP. Proxyns IdP blir organisationens IdP ut mot federationen. Mellan ADFS och proxyn får vi då en punkt-till-punkt-förbindelse. IdPn i proxyn måste känna till federationens SPs och behöver därför konsumera federationens metadata. Proxys funktionalitet beror på vald produkt. Om man får nya behov och behöver byta ut sin proxy så kan man fortfarande leva kvar i sin ADFS-miljö. En proxy skulle kunna agera protokollöversättare och brygga mellan till exempel SAML och OpenID Connect. Under den här sessionen kommer vi att använda oss av mjukvaran Satosa, som sköts om av organisationen Identity Python. Federationens SPs måste känna till användarorganisationens IdP, som här blir proxy idpn Administratören för Proxyn måste ladda upp metadata till federationen. proxy idpn hämtar federationens publicerade metadata för att få kännedom om federationens SPS. Proxyns SP konfigureras med ADFS metadata. ADFS konfigureras med proxyns SP-metadata. ADFS får då en punkt-till-punkt-förbindelse och proxyn avlastar ADFS genom att sköta förbindelsen mot federationen. Proxyn behöver matas med attribut. Vid en SP-initierad inloggning kommer användaren från tjänsten via proxyn vidare till ADFS. Från ADFS perspektiv är det proxyn som är tjänsten. ADFS måste därför släppa alla attribut till proxyn. Viktigt att den som administrerar proxyn inte släpper vidare allt utan filtrerar beroende på vad som avtalats med tjänsten. Det här är lite förenklat då vissa proxys kan spegla eller sätta upp flera SPs mot ADFS-sidan. Vi kommer här att använda en custom rule som är väldigt simpel och släpper alla skolfederationsattribut vidare till proxyn. För att se hur det kan se ut med en proxy framför provar vi igen att ansluta mot tjänsten Fidustest. Vid anvisningstjänsten väljer vi vår proxy istället för ADFS. Den här proxyn är uppsatt att ta hand om både vår ADFS och Azure som IdP. Det kan användas om man har användarna spridda över flera olika IdPer. Till exempel om man håller på att migrera från on-prem till Azure. Det är självklart inget som behövs om man bara har en IdP bakom proxyn. Vi provar igen att logga in med användaren John D. Tjänsten visar att vi har med oss två attribut, trots att ADFS är konfigurerat att släppa många fler. Om vi tittar i samletracer Tracer så ser vi att vi från FIDUS-test landar i proxyns IdP med ett Authern Request. Sen via proxyns SP-del blir vi vidare skickade till ADFS IdP. Efter att vi har autentiserat oss blir vi skickade till proxyns SP-del med ett saml proxen tillverkar ett nytt samelintyg utifrån det intyg som ställdes ut av ADFS. Det är i det här skedet samelintyget görs om för att passa federationen. Bland annat så byter vi namn på och filtrerar attribut. Om vi tittar på intyget som ADFS levererade ser vi alla de attribut som kom med samelintyget. Det ställdes ut med ett ”friendly name” istället för med ”ojdar” som används i skolfederation. Om vi tar upp det intyg som landade hos fidus -test ser vi att vi anländer med två attribut som stämmer överens med Skolfederations attributspecifikation. Fördelarna med en proxy blir snabbt uppenbara. Man skulle kunna byta ut hela sin infrastruktur bakom sin proxy utan att det påverkar sin koppling mot federationen. Hur attribut med mera hanteras internt spelar ingen roll då det transformeras när det passerar proxyn. Från ADFS vidare till Azure. Azure har idag ingen stöd för federationer. Det finns heller inget som kan liknas vid ADFS Toolkit. En proxy på samma sätt som för ADFS löser problemet. Man får en 1-1 kommunikation som Azure SAMEL klarar. För att enbart kunna hantera digitala nationella prov kan man ansluta sig mot Skolfederation Mini. Skolfederation Mini är en instegsvariant till Skolfederation. Man får enbart nyttja federationen för att kunna tillhandahålla DNP till sina användare. DNP kan då manuellt konfigureras i Azure som en saml applikation Senare kan man bli ordinarie medlem i skolfederationen och få tillgång till alla fördelar som federationen erbjuder. Vi kommer nu att lägga upp en SP i Azure. Inne i Azure Audit väljer vi ut i vänstermenyn Enterprise application. Här fortsätter vi genom att klicka på New application. Sen väljer vi Non-Gallery application. Vi ger applikationen ett namn. Nu ska vi konfigurera Single sign-on och här väljer vi då Samel. Börja med Basic Configuration. Vi fyller i SPns Entity ID och ACS. Dessa värden måste komma från en säker källa. Entity ID är en URI som identifierar SPn. ACS, (assertion Consumer Service, är den URL där saml ska levereras. Här väljer vi att skicka ett persistent name id och sätter Employee id som värde. Vi tar bort alla attribut eftersom det inte ska skickas till tjänsten. Fidus-test kommer att behöva EPPN som attribut. Här har jag valt att använda mig av Employee ID för att helt koppla bort mig från ad-attribut som till exempel Object id. EPPN måste vara persistent och globalt unikt. Jag har tilldelat John en 15 tecken alfanumerisk sträng som Employee ID. Sen lägger jag på snabel-a som separator och example.com som scope. Under steg 3 kan man hämta sin IdPs metadata genom att klicka på download bredvid federation metadata XML. Metadatat måste förändras så att det passar federationen på samma sätt som vi gjorde när vi gick igenom ADFS. Ladda sedan upp metadatat till federationen. Sista steget är att konfigurera vilka användare som ska få använda tjänsten. Vi lägger till vår testanvändare John Doe. Vår proxy låg redan upplagd i Azure och vi har precis lagt upp Fidus test. De är båda konfigurerade på samma sätt i Azure, förutom att Entity ID och Assertion Consuming Service skiljer sig åt. Vi börjar med att logga in direkt mot Azure utan proxy. Vi kommer in i tjänsten med attributet EPPN precis som vi konfigurerade det i Azure. Vi fortsätter direkt med att testa inloggningen via proxyn. Här ser vi att vi får samma resultat. Vi anländer till tjänsten med attributet EPPN. Om vi tittar i Samuel Tracer kan vi se att det är skillnad. Vi börjar med intyget som gick direkt från Azure till tjänsten. Här ser vi att vi levererar fem stycken attribut. Det understa, det med OID som namn, är EPPN. Det andra är något som Microsoft kallar Core claimset som inte går att bli av med. Det attributen vill vi gärna slippa. Om vi tittar på det intyget som passerar genom proxyn så ser vi att proxyn städar bort Microsoft Core-attribut åt oss. Vi använder till tjänsten med ett intyg som följer skolfederationens attributprofil och precis vad tjänsten vill ha. Vi har gått igenom hur man kan federera med ADFS och Azure som IdP. Vi har tittat på ADFS Toolkit, hur man kan jobba med SAML proxy och hur man manuellt kan lägga upp SPs. Mycket av det som har gjorts här går att göra på flera sätt. Det är upp till er att välja det sätt som passar er situation bäst. Ni får gärna kontakta oss på info jag tackar för mig och för att ni tog er tid att titta